السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، سلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ترحم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا ربي وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق محترم بزرگ عزيز بھائی اور بہنیں. Dear brothers and sisters, dear brothers and sisters, alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah ala ni'mat al-islam jazak Allah wa ta'ala fi iman wa islam wa ta'ala fi la ilaha illa Allah muhammad rasulullah afani wa tamayli fi rasul ala shan la hunu mabi sa tasiran sin askara fi muhammad mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi kulli ma kunt meaningful faithful leave her with you. Så ett liv som kommer att tänka lycka och framgång både här och nu och i evigheters evighet i nästa liv. Så vi thank Allah for the blessings of Iman and Islam He has given us. La ilaha illallah Muhammad. He has enabled us to get to know Him and shown us through His beloved Messenger Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam how we can live a good, meaningful, peaceful life here upon earth, such a life that will bring joy, success and happiness both here and now and forever and ever. So Allah Jalla wa ala ka la ka shukra ka Allah paak na mehan se kutu fadar wa karam se iman wa islam ki dhulat se nabat. Ye mubarak kalima la ilaha illallah muhammad wa rasulullah ya akumai. Apni pehchan ka ek raastah ata kar diya. Janaab-i huzur akram sallallahu ta'ala alayhi wa alayhi wa sallam ki zariha hamein zindagi basar karne ka wo behtareen tariq amal-i tor par sikhaya aur sikhaya jiska naam islam hai aur jisme duniya ka fala ho. Ab ye aaj Dhul Hijjah ka pehla دن ہے تو اس کی مناسبت سے ظاہر ہے کہ عید بھی قریب آنے والی ہے. 11 تاریخ کو عید الاضحیٰ ہے تو اس کے بارے میں عید الحجہ اور عید الاضحیٰ میں کیا کرتے ہیں اس کے بارے میں یہ کہو. So we are finding ourselves in the first day of the last month of the year. The first of the Hijjah is today. And this is the month of Hajj. It is also the month of Eid al-Adha. And the first 10 days in this month are also special. So regarding that, or rather that will be the topic of today. What are we doing? What are we supposed to do with these days leading up to Eid al-Adha? So they are the first day of Hajj, you know, first day of Hajj månaden, the sixth month of the Islamic year. Och då är det ganska självklart att khutban kommer också att handla om det. Vad gör vi de här dagarna, de första 10 dagarna av Hijjah? Och naturligtvis det som är kopplat till Eid. Och andra saker att tänka på i den här månaden. Inte bara de första 10 dagarna egentligen, utan de första 13 dagarna. Så profeten sallallahu alaihi wa sallam har sagt att det finns inga dagar som Gud älskar mer att bli tillbedd under än de 10 första dagarna i Dhul-Hijjah. Eller kanske egentligen de 9 första dagarna i Dhul-Hijjah och de 10 nätterna som är runt omkring de 9 dagarna. Så om man tittar på ordet som profeten använder, Ashr i Dhul-Hijjah, så är det indikation att han pratar om nätterna snarare än dagarna. Men menar med de nätterna också de 9 dagarna som är mellan de 10 nätterna. Eftersom dagen i islam kommer före natten, det nya dygnet börjar alltid vid solnedgången, så blir det alltså de första 9 dagarna i Dhul-Hijjah vi talar om, och nätterna runt omkring. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger vidare i samma hadis att fasta var och en av de dagarna är likvärdigt med att fasta ett helt år. Och att stå upp
i ibada, i Guds tillbedjan under var och en av de nätterna är likvärdigt med att stå upp i Guds tillbedjan under Leila för Qadr, under allmaktens natt. So the Prophet sallallahu alaihi wasallam said regarding these first 10 or rather 9 days of the Hijjah and the 10 nights surrounding them, that there are no days where Allah loves more to be worshipped than the first 10 of the Hijjah, meaning the 9 days and the 10 nights around them. The fasting of each of those days is equal to fasting a whole year. And the standing up in worship under each of those 10 nights is equal to standing in worship on the night of power, on Laylatul Qadr. Yani Huzoor Akram sallallahu alaihi wasallam ne irshad farmaya ki koi aise din nahi hain jin mein Allah subhanahu wa ta'ala ko zyada mahboob hain ki aap ke uski ibadat ki jaye لیلۃ مہینہ ذوالحجہ کے ماہ ذوالحجہ کے 10 پہلے تاریخ یا بلکہ 9 پہلے تاریخ کے علاوہ, یعنی سب سے زیادہ پسندیدہ دن وہ یہ 10 دن یا یہ 9 دن ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 کا لفظ بولا ہے لیکن اس سے مراد راتیں ہیں, یعنی یہ 10 راتیں ہیں اور ان 9 دن ہیں جو ان راتوں کے درمیان ہیں. ان میں سے ہر ایک کا روزہ رکھنا پورے سال ایک پورے سال روزہ رکھنے کے برابر ہیں, اور ان 10 راتوں میں سے ہر ایک رات میں عبادت کرنا یہ لیلۃ القدر میں عبادت کرنے کے برابر ہے, یعنی اس کی فضیلت بہت بڑی. اور خصوصاً تو عرفہ کے دن میں, یعنی نوی ذوالحجہ کا جو دن ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عرفہ کے دن کا روزہ, یعنی نوی ذوالحجہ کے دن کا روزہ جس دن حجاج عرفات میں جمع ہوتے ہیں, مجھے اللہ سے امید ہے کہ وہ پچھلے اور اگلے سال کے گناہوں کا کفارہ ہوگا, یعنی ایک دن کے روزے سے 2 سال کے گناہ معاف ہو جائیں. Prophet sallallahu alaihi wasallam said specifically regarding the 9th of the Hijjah, which is the day of Arafah, that same day when the Hujjaj are gathering in Arafat, he said that regarding the fasting of the day of Arafah, I expect from Allah that it will be an expiation for the sins of the preceding year and the coming year. Both years, and the year that has gone and the year that's coming, 2 years of sins forgiven on account of 1 day of fasting. That's the fasting on the day of Arafah, on the 9th of the Hijjah. Also, Prophet sallallahu alaihi wasallam säger angående fastan i Arafadagen, eller på Arafadagen, den 9th of Hijjah, att jag förväntar mig från att det kommer att vara en botgöring för både det gångna årets synder och det kommande årets synder. Alltså allt vi har gjort, alla dumheter vi har gjort, både det året som var innan och de vi kommer att göra året efter, de blir förlåtna eller borttvättade. Vi gör bot för dem genom att fasta en dag. Det är hur värdefullt det är att fasta den här 9 Dhul-Hijjah som alltså kommer att vara nästa lördag. Inte imorgon utan nästa lördag. Praktiskt också med en lördag. Och Eid på söndag, det är hur praktiskt som helst. Ja. Så i alla fall. Att fasta den dagen är väldigt värdefullt. Det är den enskilda dagens fasta. Förutom Ashura, 10 Muharram. Och Ramadan naturligtvis. Som är den som är mest uppmuntrad och som har liksom, vad ska jag kalla det för, störst värde i att fasta den. Och det här löftet att det ska vara en botgöring för både det gångna årets synder och det kommande årets synder, det är specifikt just för Arafadagen fasta. Inte ens för fasten under Ramadan, profeten sallallahu alaihi wasallam utlovat en
belöningen från Allah subhanahu wa ta'ala. Eller uttryck den förhoppningen, ska jag säga snarare. Det är det han säger. Jag räknar med att Allah kommer att förlåta synderna för det gångna året och det kommande året. Om vi fastar. Det var en del av sakerna som har att göra med fada'il. Med liksom värdet, om vi säger så. Det goda i de här 10 dagarna. Och att tillbe Allah subhanahu wa ta'ala under de här 10 dagarna. Sen finns det andra specifika regler som har att göra med det här. En sån regel som inte kanske är så jätteviktig i det stora hela, det är liksom ingen stor sak. Det är mustahab eller sunna eller wajib, beroende på vilken liksom, skola man följer. Men det är i alla fall värdefullt, om vi säger så. Och eventuellt kanske till och med i stort sett obligatoriskt. Att efter varje bön, efter varje fardbön, under vissa dagar, det finns lite olika åsikter om vilka de här dagarna är, men Arafadagen utan tvekan och Id-dagen utan tvekan. Och sen enligt Hanafi madhhab också de 3 följande dagarna. Att efter varje bön, oavsett om du ber ensam eller om man ber tillsammans i jamaat, både för män och för kvinnor, att man säger takbiratul eid. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar, wa lillahi alhamd. Med början alltså på lördag morgon efter fajr. Och fortsätter till en dag lördag, söndag, måndag, tisdag, onsdag. Till asr på onsdag. Alltså under 5 dagar. 23 böner kan man säga. Alltså från fajr på Arafadagen till asr på den 3:e dagen efter, alltså den 13:e. De här 3 dagarna efter det brukar kallas för ayyamut tashriq. Tashriq-dagarna. Och den här, att säga det här Allahu Akbar, Allahu Akbar, det kallas för takbiratul tashriq. Så det är speciellt att man ser efter varje dag. Om man glömmer så glömmer man, men man försöker komma ihåg det, det är bra. Därför är det också väldigt praktiskt att be jamaat, för ofta, även om ens imamen till och med glömmer, vilket händer, ja, så kommer någon ihåg. Och då påminner man varann. Så det är lättare att inte missa det här när man ber i jamaat. En av alla många fördelar med att be salat i jamaat. Och även efter idbönen brukar man också läsa det. Även om det är specifikt kanske inte är obligatoriskt. Utan det är al-maktubat, alltså de har så. Oavsett om du ber ensam eller om du ber tillsammans. Direkt efter, bäst att göra det direkt efter man har gjort salam på bönen. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd. Så enligt Hanafi madhhab så är det wajib och man gör det under 5 dagar. Enligt de flesta andra så är det sunna om man gör det under 2 dagar. So, regarding the masail of these days, the first half, let's say, of this month of the Hijjah, is also the takbirat of Tashriq. That you, after each fard prayer during the 5 days, beginning with the day of Arafah and ending with the 13th of the Hijjah, the 3rd day after Eid, after every fard prayer, say Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. The so-called takbir of Tashriq. And these are called the days of Tashriq. So from Fajr on the Arafah day till Asr on the 13th of the Hijjah, according to Hanafi madhab and according to others, just on Arafah day and the Eid day, from Fajr till Asr, and every prayer between as well. So either 23 prayers or 8 prayers, depending on which you follow. You should say this after the prayer, whether you pray in jama'ah or whether you pray on your own. Both for men and for women. This is recommended or near obligatory then, depending on which school you want to follow. Yani takbirat wa tashriq. Aur Hanafi madhab mein ye Arafah ke din ki fajr ki namaz ke baad shuru ho jata hai. Aur 13th Dhul Hijjah, yani teesri din Eid ke baad Asr ki namaz tak, un tamam namazon ke baad jo 23 namazein banti hain 5 dinon ke andar, har fard namaz ke baad foran salam kehte hi Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd, yani takbir tashriq kehna, ye sunna muakkada hai, balki wajib. Isko yaad rakhiye. Aur agar jamaat ke saath padhenge to koi na koi to yaad rakhega hi, akele padhenge to yaad rakhna zara mushkil hota hai. Agar wo chhoot gayi to chhoot gayi, namaz agar chhoot gayi,
नमाज कजा हो गई और इन्हीं दिनों के अंदर उसकी वो नमाज को हम फिर पढ़ेंगे, मतलब फजर नहीं उठा ले गया, फजर बाद में उठने के बाद पढ़ लिए हैं या कोई और नमाज छूट गई थी, जब उसकी पढ़ी तब भी उसके बाद ये कहना हम पहले की जो कजा नमाजें उनके बाद नहीं पढ़ेंगे, तो ये नमाजें छूट गई और इन 5 दिनों के बाद वो दिन वो नमाज पढ़ेंगे, उसके बाद फिर उसको पढ़ना नहीं, लेकिन इन्हीं दिनों के अंदर जो नमाज अदा हो या कदा हो और अकेला हो या जमात के साथ हो, मर्दों के लिए औरतों के लिए सबके लिए तकबीरत तशरीफ हनफी मजहब के मुताबिक ये वाजिब है, बाकी मजहब में ये सुन्नत। और मसाइल कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ईद की दोनों रातों को जो जिंदा रखे तो जिस दिन यानी कयामत के दिन जब बाकी लोगों के दिल मर जाते हैं तो उसका दिल मरेगा नहीं, उसका दिल जिंदा रहेगा, क्योंकि उसने ये रातें जिंदा रखी हैं इबादत से, तो अल्लाह सुबहाना व तआला कयामत के दिन उसके बदले में उसका दिल जिंदा रहेगा। ये दोनों ईदों की से पहले की जो रात है, ईद उल फितर की जो रात यानी रमजान मुबारक के आखिरी दिन के बाद जो रात है, और ईद उल अदहा से पहले यानी अरफा के दिन के बाद जो रात है, उनमें इबादत करना जायद फजीलत है। वैसे तो हर रात ये 5-10 रात फजीलत रखती है, लेकिन ये खास फजीलत रखती है। Another thing regarding masail to do with these days is that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said that whoever keeps the 2 nights of Eid or the nights of the 2 Eids alive by worship, Allah will keep that person's heart alive on the day, meaning the day of judgment, when the hearts of other people will die. So it's another virtue for keeping specifically the night before Eid al-Fitr and the night before Eid al-Adha. So think of that as well, to spend some of the night in worship, all of the night if you can. Not so much that you miss the Eid prayer, though. So think about practicalities as well. But extra virtues anyway to worship during. Alltså, profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt att den som håller nätterna före de 2 id levande genom att tillbe Allah under de nätterna, den personens hjärta kommer att inte dö den dagen som andra personens hjärtan dör, med andra ord på domedagen. Så vill man att ens hjärta ska vara levande på domedagen, så ska man göra ibada under nätterna före de 2 id, natten före Eid al-Fitr och natten före Eid al-Adha. Och salat naturligtvis, idböner. Återigen finns det olika lite olika, jag kan inte kalla det åsikter, men olika regler hur exakt hur viktig eller vilket status idbönen har från sunna muakkada till wajib. I Hanafi madhab har man ju en kategori mellan sunna och fard som är wajib. Som inte är lika mycket som fard, men den är mer än sunna. I andra madhab har man inte det, därför säger man att idbönen, för det är ju inte fall, då kan det bara vara så. Men i Hanafi har man den här praktiska mellan som är wajib. Så idbönen, alltså att delta i idbönen för män, samma de som det är obligatoriskt för dem att göra juma, de ska också göra idbönen. Och det är wajib eller möjligen sunna muakkada beroende på vilken madhab man följer. Och det är på när som helst på förmiddagen på iddagen. Om man av någon anledning missade, det blev inte av, eller man hade missat att någon hade sett månen och det blev inte annonserat förrän efteråt, så kan man också göra idbönen dagen. Men inte ensam. Det är om alla missar. Om hela samhället missar idbönen, en hel stad eller en hel liksom, församling missar idbönen, då kan man göra den dagen. Inte ensam. Det är inte så det är. Men praktiskt kanske i många länder, här i Europa så gör man ju, har man olika idéer om när det är id. Man gör id på 2 olika dagar, så missar du första dagen kan du utan tvekan göra tillsammans med de andra den andra. Det är helt. Speciellt i England brukar de alltid ha 2 id nästan, oavsett hela världen. I övrigt har id på en dag, så har de 2 dagar i en. Ja, Kanada kanske. Engelsktalande länder där det bor många. So, another thing, of course, is the Eid prayer, and the Eid prayer then, according to Hanafi madhab, is wajib, according to other madhab, is sunnah muakkada, sometime in the forenoon of the day of Eid. And if the whole community, for some reason, because of calculation of dates or missing the
someone saw the moon but you missed it or whatever, it was announced too late, that actually today was Eid, then you can do it the following day. Not on an individual level, but as a community. But on an individual level, if you missed the Eid prayer and there's some other people holding the Eid prayer the day after, there's absolutely no harm in doing Eid prayer together with them. Because technically, it is Eid not only for one day, but for 3 days. That's why you can also do the Qurbani. یعنی عید کی نماز یہ سب کو جانتے ہیں یہ مہلہ کے ماضی کے مطابق واجب ہیں یہ صبح یعنی زہر سے پہلے پہلے یہ سورج اگنے کے بعد اور زہر کے وقت شروع ہونے سے پہلے ان کے درمیان میں کسی بھی وقت میں عید کی نماز پڑھی جاتی ہے وہ جماعت ہی کے ساتھ پڑھی جاتی ہے اس کو اکیلا نہیں پڑھ سکتے ہیں اگر سارے کے سارے کسی وجہ سے چاند دیکھا گیا لیکن شاید جو ہے گواہی دیر سے آئے ہیں اور اعلان بعد میں ہوا تھا اب دور کا وقت آ گیا ہے تو دوسرے دن بھی پڑھ سکتے ہیں انفرادی طور پر نہیں لیکن اجتماعی طور لیکن انفرادی طور پر اتنا ہے کہ اگر ہماری عید نماز ایک دن چھوٹ گئی اور دوسرے لوگ کوئی دوسرے دن عید نماز پڑھتے ہیں تو ان کے ساتھ بے شک عید نماز ادا کی جا سکتی ہے. قربانی کے مسائل مختلف ہیں وہ اکثر ہم عید کے خطبہ میں بیان کرتے ہیں. میرا خیال تھا کہ آئندہ جمعہ وہ بھی تو عید سے پہلے ہی ہوگا نا کیونکہ عید تو اتوار کو ہے تو ان شاء اللہ قربانی کے مسائل بھی تھوڑے سے بیان کروں گا. ابھی اس کا وقت نہیں رہا کیونکہ یہ ٹائم ہو گیا ہے. بس اللہ تعالی مجھے بھی آپ اثرات کو تمام مسلمانوں کو یہ 10 دن جو آ رہے ہیں بلکہ 13 دن ہیں ان کی فضیلت اور ان کا احترام اور ان کو موقع سمجھ کر کے ان سے فائدہ اٹھانے کی توفیق مرحمت فرمانے. اللہ سبحانہ وتعالی both me and all of you and all of our brothers and sisters throughout the world to benefit from these 10 rather 13 days of the first or the beginning of this auspicious month of Dhulhijjah. The best way of course to spend them is in Hajj, but for us who can't do, we can do our best at all. So we bear Allah subhanahu wa ta'ala to ask you to remember for both us and all of our brothers and sisters in the world att ta vara på de här 10 eller egentligen 13 dagarna som kommer den här tiden runt omkring Eid al-Adha. Det bästa sättet naturligtvis att tillbringa den här tiden är att göra Hajj. Men även om vi som är hemma kan göra vårt bästa på det. Sunnat i alla fall.